Ja, men välkomna. Jag säger som kungen, känns jätteroligt att vara i Linköping. Jag har väl aldrig varit så här riktigt förtjust i Uppsala, för lov att säga. Och när jag läste en bok som nyligen kom ut idag faktiskt, så fick jag en del av mina fördomar bekräftade när det gäller akademikerstaden Uppsala. Vi ska idag prata om... Jag håller så här, vi ska prata om en ny bok av Kjell Eriksson som heter Simma i mörker. Och jag tror att Kjell Eriksson knappast behöver någon egentlig presentation här i Uppsala, att döma av den stora publiken här. Det känns väldigt privilegierat att få komma hit och prata med Kjell. Jag har träffat honom några enstaka gånger i tidens virvlar, men inte särskilt ofta egentligen. Och jag ber att få hälsa Kjell upp här på scenen då. En applåd för Kjell. Lite längre bort. Ja, det är en precisionsfråga det här. Här ska jag gå. Det var så roligt här, du nämnde det själv i boken, när man slår upp ditt namn på Wikipedia så presenteras du som författare, trädgårdsmästare och politiker. Jag tyckte du är lite överraskande på något sätt i alla fall. Sen när man läser boken får man kanske en viss förklaring på allt det där. Men om vi säger så här då, du har givit ut, vad kan det vara, 10 deckare i det här laget om Ann Lindell. Utspelar sig ofta här i Uppsala. Kan man säga att den här boken som du nu kommer med, som heter Simma i mörker, är början på någonting annat? Ja, det är det ju definitivt. Det är ju, i och med att det inte är någon deckare. Huruvida det får någon fortsättning, det ska jag låta vara osagt. Den här boken är ju som ni förstår, det är en självbiografisk bok, den är personlig men också politisk. Men jag betraktar mina 10 kriminalromaner som också politiska texter. De är tendentiösa, de tar ställning, de lyfter fram miljöer, människor, förhållanden som kanske inte är så populära att lyfta fram i dagens Sverige. Alltså, när jag läste din nya bok här, självbiografisk klassresebok kan man säga, så blev jag ändå, jag sa det här nu innan vi gick upp här, jag blev förvånad för att det var en sån oerhörd rakhet i texten här. Du ska ta det som en komplimang, jag upplevde det lite grann som att läsa ungefär Strindbergs En Dores försvarstal. Ja, det... Alltså det är en komplimang vill jag säga. Jo, men jag har ju ett konstlöst språk, det har jag ju fått höra i recensionerna över mina deckare. Och det tar jag, i början var jag lite bekymrad över den benämningen, men nu tar jag det som en komplimang. För att skriva till synes konstlöst, direkt, pang på rödbetan, det är fan i mig besvärligt. Men det är inte bara konstlöst, det finns ju en konst i konstlösheten alltid, så det här ska väldigt väl. Det finns ju också, om man jämför med så att säga, ändå språket i dina deckare som någonstans är till för att bära fram en objektiv berättelse i någon mening, så är det ju här på många ställen direkt hämningslöst subjektivt på ett helt underbart sätt, måste jag säga. Jag blev lite chockad när jag läste faktiskt. Jag skrev ju kanten någonstans, en hämndaktion skrev jag. Ligger det någonting i det eller är jag ute och cyklar där? Ja, det visst ligger det någonting i det. I och med att du får den här reaktionen så finns det ju någonting i texten som kan betecknas som hämnd, även om hämnd är ju ett väldigt negativt ord. Någon som lurpassar bakom ett gathörn och klubbar ner någon som kommer gående för en gammal oförrätt. Så hämnd är det väl inte, men jag går hårt åt en del, det gör jag. Men å andra sidan så prisar jag andra. Inte minst mina föräldrar och min uppväxtmiljö i Antunaområdet. Det heter inte Fålagen, det heter Antuna. Och många andra som förekommer i text som jag lyfter upp. Ja, man kan väl säga en kärleksfull hämndaktion då, så får man in hela. Men om vi börjar från början där, alltså, i inledning, första korta kapitlet i boken utspelar sig när du är kanske 22-23 år. Du är ute på agitationsresa nästan kan man säga, eller ute för att kämpa för fackliga rättigheter nere i Skåne tror jag det var. Det är nästan som en roman börjar där kan man säga. Sen i nästa kapitel så är du inne på det som är på något
oss ett ursprungsplatsen i ditt författarskap. Det är ju det här Ymergatan. Kan du berätta lite om uppväxten där helt enkelt? Du kommer in på olika människor som du minns från själva gatan där. Det var ett väldigt levande avsnitt där, måste jag säga. Ja, Ymergatan är ju en liten gatstump i Almtuna. Vad är Almtuna? Är det en stadsdel? Det är en stadsdel, men den kallas numera inte minst i mäklarkretsar för Fålhagen, för att ge det lite mer cash i plånboken för de som säljer bostadsrätter. Vaxlarskolan var ju en centralpunkt, Almtunaskolan på andra sidan i och för sig. Det är de första kåkarna som byggdes, det är bostadsrätter mycket. Jag har jobbat som fastighetsskötare i flera av föreningarna. HSB 2, Salagatan 42 till exempel, HSB 3, de här kåkarna uppe i Fålhagen. Jag bodde själv i HSB 18. Skötsam arbetarklass flyttade in under 30- och 40-tal. Ynglade av sig i en makalös omfattning. Brorsan räknade ut att det bara i det hus jag växte upp fanns 150 barn mellan 0 och 15 år. Jag misstrodde uppgiften ända tills jag själv började räkna efter och kom fram till 23 i F-porten där jag är uppvuxen. Vi sprängfyllde Vaxlarskolan då på 60-talet. Ja, det var en folkhemsk, i viss mån trygg miljö som bars fram av mina föräldrar och mina grannars drömmar om ett bättre liv. De kom från fattig Sverige. Morsan från lantproletära Viksta. Med alltså uppenbar fattigdom och nästan svält ibland i morsans fall. Hon var född 1924. Farsan kom från lite bättre miljö. Min farfar jobbade på Ekeby 62 år som formare. Uppsala Ekeby. Min faster satt i glasyren i 42 år. Hon gick i förtid. Han var lite mer bortskämd, men det fanns smör på smörgåsen i min farsas hem. Det fanns inte hemma hos morsan. Hon fick sina första skor när hon var 7 år. Att gå från detta till halvautomatiska tvättmaskiner i källaren, rinnande kallt vatten och varmt vatten, kylskåp, element, tätade fönster, balkong. Det är klart att det var smått paradisiskt. Allt var självklart inte fulländat, för det hade ju också ett pris. Mer monotona arbeten, avfolkning, tidsstudier, gifter i vår natur och så vidare. Men den här folkhemska drömmen som det talas så jävla illa om idag, den vill jag motarbeta, den lögnen om folkhemmet. Och delvis har jag, det är därför jag har skrivit boken. Jag tänkte på porträtten av dina föräldrar där, din mamma och din pappa. Det är lite grann så att du kämpar för att komma dem nära, så att säga. Det finns en scen i slutet av boken också där du står på någon telegrafstation i Latinamerika och funderar på om du ska skicka iväg ett telegram eller inte till din far mot slutet av hans levnad där, och gör inte det och känner att du har missat en möjlighet där. Men det är något avstånd där, det är precis som att i viss mening framstår dina föräldrar ändå inför dig själv lite grann som på distans, alltså. Du får kämpa för att komma dem nära. Och det har kanske en förklaring när det gäller din mor som ändå... Nu vet jag inte hur gammal hon blev, men... Alltså, morsan blev inte gammal. Hon, under sina sista 5-6 år, kämpade hon mot en cancer. Hon vägde 40 kilo vid sin död. Och hon var en kraftfull kvinna. Och det var hennes umbärande. Där fanns den, alltså i barndomen och ungdomstiden, där fanns den psykologiska förklaringsmodellen för att hon orkade kämpa. För hon hade kämpat under hela sitt liv. Hon jobbade på Kappahl, på Skjortcentralen, ni som är minnesgoda, som låg i hörnet, Kungsgatan, Vaxlagatan. Började sen på Kappahl när de öppnade sin första butik på Kungsängsgatan. Hon blev en superexpedit. Jag beskriver det i boken. Fick inte hon till och med resa runt i landet? Och ja, jag visste. När Kappahl öppnade nya butiker så skickades hon ut som en superexpedit för att handleda de nyanställda i de nya orterna. Hon fick bo på hotell. Det var flott som fan. Men det är klart, hon dog tidigt och den här kampen mot cancern, den deformerade relationen, den deformerade familjelivet delvis. Såklart, det sög musten ur oss. Jag flydde hemmet när jag var 15 bast. Farsan fick leva några år längre. Han jobbade på järnvägen i 40 bast. Hela folkets järnväg. På hans begravning så stod det 50 gubbar födda mellan 1915 och 1930.
identiska överrockar, identiska hattar, och de sa samma sak allihopa. Du kan väl berätta om, det var en rolig episod när du berättade om hur du flyr första gången hemifrån. Du ska ta dig till Falun, tror jag det var. En avskyvärd stad, tycker du. Man kan ha olika synpunkter på. Men jag tyckte det var en ganska rolig beskrivning. Du flyr upp dit och jag kommer att hamna i någon konstig situation. Sen när du kommer tillbaka så är din pappa ganska... verkar som lite förgrymmad, men han är mest förgrymmad över att du tog fel tåg, därför att han kunde ju tidtabellen där. Du borde ha tagit 17.26 eller vad det var. Jag tog 17.26. Han kunde ju kommunikationstabellen utan till, och han var bekymrad, för han frågade vad ville du åka någonstans. Norge, sa jag. Ja, du steg av i Falun, sa han. Han hade hämtat mig då som socialkärring uppe i Falun, som hade bäddat ner mig, och då försökte jag fly från hennes soterängvilla. Det var tredje gången jag överhuvudtaget var inne i en villa. Ni kanske tänker att jag var rätt så främmande i den miljön. Jag försökte fly, men då hade de ställt en snut utanför balkanen som sökte tag i mig. Jag var 13 bast, tror jag. Och sen hämtade mig med sin gamla DKV. Efter en mil så yttrade han de första orden, och så sa han: ja, det ligger en singo i baksätet ifall du är törstig. Det var det enda han sa. Falun, Uppsala, enkelresa. När vi kom fram så vev han ner rutan. Han skulle åka ner till godsmagasinet som han jobbade på, som idag är Katalin. Och så säger han: hörru, du tog ju 17.26. Ja, jag vet. Och du betalade, så. Ja, jag skulle ju rymma. Ja, men vi åker ju gratis så först. Ja, jag tycker det är en helt underbar historia där. Och så säger han lite trött så här: så nästa gång du vill ut åka, så kom till mig så skriver jag ut en friplåt. Så ska föräldrar vara, tycker jag.